Den naturliga stegen spelar en oerhört viktig roll på två plan framförallt tycker jag. Det första är förstås det långa, enträgna arbetet att nå ut brett hos medborgare runt om i världen faktiskt om kopplingen mellan hållbarhet, välfärd, innovation och utveckling. Men det andra är att naturliga steget har lyckats som få andra att utveckla en operationaliserbar modell som kan tillämpas in i näringslivet så man kan gå från kunskap till lösning och att den där bryggan är ofta precis den som man behöver sätta på plats och där har naturliga steget lyckats. Någonstans en 12 år efter. Det finns ju allt färre men det finns ändå många aktörer som fortfarande lever i den gamla världsbilden att miljö och hållbarhet sker på bekostnad av tillväxt, utveckling och välfärd. Vi har ju så enormt mycket belägg för att det är en obsolet, fullständigt felaktig bild att hållbarhet är själva förutsättningen för välfärd och att man måste sätta ramvillkoren för den utvecklingen först och sen kan man ha en bra utveckling inom ramen för de randvillkoren av en hållbar, stabil planet. Och naturliga steget har ju lyckats skapa en metodik för att just sätta hållbarheten som själva strategin för ett framgångsföretag för sig, till exempel.